Hejsan, här står jag i Pelle Sports butik. En butik vi håller på att ställa om till vår- och sommarsäsongen, vilket innebär att vi får hem rätt många skor från våra leverantörer. Skor för orientering och trailrunning och löpning i tuff terräng. Här har vi Daniel, vår ansvarig för skorna. Vad är det vi har här då? Här har vi en av vårens nyheter. En första nyhet från Iceberg. Vi kommer presentera flera senare i vår. Just det. Det här är en ny premiär av Icebug Seal. Icebug Seal är en sko som är gjord för tuff terräng, löpning i tekniska stigar, orientering. Så, det finns i två versioner. Vi har en med en gummidobb och sen har vi även en version med metalldobb. Konstruktionen i skon är lite unik. Man har en sula som man drar upp på kanten så här, så att den ger både stabilitet och skydd runt här. Man ser det tydligt här. Ja. Man kan säga också att passformen är betydligt bredare än Icebugs andra modeller, till exempel Spirit. Så att det är en sko med bra stabilitet och bra grepp. Mm. Det är bra det. Vad tycker vi om skorna? Det är en sko som ger en väldigt bra grepp framförallt i där du har en tuff terräng och framförallt orientering. Just så att det kommer vara en sko. Och ingen, suger ingen väta, ingen våt, liksom inte tung när den blir blöt. Och, ja, en riktigt bra sko helt enkelt. Ja, det är bra. Det går såklart att läsa mer om de två modellerna då på nätet. Så, och vi kommer tillbaka med fler nyheter från Icebug framåt, så håll koll helt enkelt. Tack för oss. Hej då!